ska säga till en sån individ. Man inte ens känner inte hos en leva. Nej, säg inte något när vi pratar. En idiot. Was not. Okej, vi gör så här. Du kan liksom sluta på den här skolan för att ingen gillar dig. Om du har det här. Dra härifrån. Imorgon går jag till sig. Fattar du? Annars kommer jag inte. Är du förstått? Till. Vad är de har på mig? Vilka? Hallå, vad sa du till henne? Va? Vad pratar du med någon? Pratar du med henne? Vad sa du till henne? Va? Det är elaka. Ursäkta, har du sett det? Din ansikte är... Ja, men alltså, vad fan gör du här? Du tjejen, vad heter du? Du är härifrån och glömmer allt att jag är här. Och sen så kan vi spöa upp henne. Och då blir alla lyckliga. I alla fall vi. Så alltså, då går det bra. Jag är mobbad. Vem har mobbat dig? Sebastian och Bella. Alltså hur mobbar man dig? Är det beroende på ditt utseende? Är det religion? Eller det fanns många olika sätt att mobba folk. Ja, det förstår mig men hur jag gjorde dem? De mobbar mig på internet. Som vad? Så la de ut bild på dig eller? Fula ord. Aha. Okej, då kan jag ta. Då kan vi träffas. Ja. Ja. Det var kul att träffa er. Ja. Och kom ihåg att inte vara rädd. Och i Sverige så gäller det att mänskliga rättigheter och alla blir lika behandlade. Hej då, ha det så bra. Men vad har ni gjort med Johan? Ja, slått honom om det. Det är inget fel, jag mobbade inte. Vad som jag säger. Det är mycket fel. Det är jättekul. Det är typ underhållande. Men han är min foster. Nej, men nej. Alltså, snälla, kan vi använd bra ord, sluta. Nej, men det är bra ord för honom. Det är det bästa man kan säga. Vad händer nu? Jag ska få kvarsittningen då. Med det här uppförande så får ni, då kommer ni bli diskvalificerad. Nu får ni ta och lägga ner den här dumheten, fattar ni det? Men du ska säga att ni blir avstängda? Ja, eller, vet, ja. Avstängda. Avstängd. Jag fattar inte. Avstäng dig från vad? Från skolan. Nej, alltså jag går ut därifrån. Jag orkar inte. Välkommen in. Hej. Var är Bella? Hon är sjuk. Hon mår illa. Aha, okej. Okay, gå och sätt dig. Förlåt, Johan. Jag kommer att...